själva kommunen och 8000 invånare i staden, som är en av landets äldsta. Man vet inte exakt hur gammal, men den har anor från 1100-talet, det vet man. Och den ligger vid den gamla Kungsvägen mellan Stockholm och Kalmar, som ska vara en av landets äldsta riksvägar. Storgatan i Vimmerby, den går idag i samma sträckning som under medeltiden. Där finns gott om väl bevarade vackra hus från 1600- och 1700-talen. Och vädret är den här helgen i Vimmerby som ni ser strålande vackert. En flödande sol och härliga temperaturer. Riktigt sommarväder faktiskt. Den person som mest gjort staden känd föddes och växte upp här. Hon heter Astrid Lindgren. Har gjort staden Vimmerby känd över hela världen. Det var här hon inspirerades till Bullerbybarnen, Emil och de andra barnböckerna. Och här finns också strax utanför centrum Gnagaredalen, som är Vimmerbys crossbana, firar 25-årsjubileum i år med att arrangera Sveriges Grand Prix i 500 motocross. Allt upplagt för en fin tävling, men Håkan Karlqvist dessvärre ordentligt skadad igen. Har skadat sig. Det som inte fick hända har hänt. I veckan när Håkan var ute och provkörde så skadade han vänsterfoten. En tå gick av. Och här ser vi röntgenbilden som bekräftar att Håkans vänstertå har gått av. Hur gick det här till, Håkan? Ja, känns väl ingen vidare. Det låter kanske inte så mycket att en tå har gått av, men i den här sporten så krävs att man är hel överallt. Men står som alla crossbanor är så mycket hopp, svängar, du står på fotpinnen och åker hela tiden. Hur gick det till när du skadade tån? Jag åkte ut och skulle testa nya grejer som hade kommit från Japan i tisdags. Eller det här var på onsdagen och skulle åka ut och träna. Och jag skulle åka ut och titta på banan bara. Så på andra varvet släppte framhjulet för mig en sväng. Jag åkte bara och tittade med fötterna på fotpinnarna. Så cykeln åkte omkull så här. Så jag fastnade med foten emellan cykeln och backen. Alltså. Det var en sten emellan där. Så den klämde sönder tån. Förstod du då att tån hade gått av? Ja, det kände jag direkt. På vilket sätt påverkar det här din körning? Ja, som jag försökte säga tidigare. Att man står ju och åker på fotpinnarna hela tiden. Eller först och främst så blir det att man allting tänker man på foten. Man tänker inte på körningen. För man försöker skydda foten för att det gör så ont när jag åker. Försöka hålla den uppe ifrån backen och inte sätta ner någonstans. Och sen är det växelfoten också. Så det växlar ju med den hela tiden. Som det gör ganska många gånger per varv på en crossbana. Så det är ett helvete alltså. Här börjar nu förarna rada upp sig för det första heatet och de kommer in i den ordning som de har tidstränat på morgonen. Därför kom nummer 3, Erik Gebors, in först och här ser ni nummer 1, regerande världsmästaren David Thorpe. Gebors var snabbast på träningen, näst snabbast var André Malherbe och Thorpe här hade den 3:e tiden i morse på träningen. De 3, Gebors, Malherbe och Thorpe, kan jag lova att ni kommer att få se mycket av. Malherbe här har ju dominerat crossen 500-klassen under hela 80-talet med 3 VM-titlar. Och här står Erik Gebors, belgare, som är specialist på att köra på såna här sandbanor. Han är kanske störst favorit av alla idag. Närmast kameran här står på 11 är det väl, ja. Och där har vi nummer 9, Leif Persson, som nu när Håkan Karlqvist inte riktigt är fit for fight måste gälla som det stora svenska hoppet. Här har vi Håkan som ska starta. Vi får väl se hur många varv han orkar med sin brutna tå. Det är inte helt säkert att han orkar köra hela tävlingen. Vi ska inte ha för stora förhoppningar på honom idag. Det är en bragd att han överhuvudtaget kan ställa upp här. Han gör det tack vare en specialsko på vänsterfoten. Vi ska när det första heatet rullar iväg sen få se förarna under 40 minuter och 2 varv. Det är den stipulerade tiden för ett VM-heat. 40 minuter plus 2 varv.
Och eftersom varvet här tar ungefär 2 minuter så kommer vi att få se förarna alltså i 20 varv då plus 2. Och nu ska vi alldeles strax starta klockan. Och titta sen när den blir fram till 40 minuter, då har vi 2 varv kvar att köra. 30 sekunder nu. 30 sekunder kvar. Nu 5 sekunder. Och det är startnummer 56, 56. Kees van der Veen. Kees van der Veen från Holland. Som tar ledningen. Persson. Ska vi försöka se var vi har Persson och Karlqvist. Där ser ni startnummer 9. Leif Persson. Persson på en andra plats. Persson på andra plats, ja. David Thorpe ligger 4. Karlqvist 5. Här följer vi nu förarna bort på banans östra del och så kommer de tillbaka in mot själva dalen. Och inne i dalen kör man i ett slingerbultssystem. Fram och tillbaka. Thorpe har nu gått upp på en 3:e plats. Och Thorpe är uppe på 3:e plats. Då ska vi se. Då har vi startnummer 56, Kees van der Veen. Och så har vi Leif Persson. Och så har vi Dave Thorpe på 3:e plats. I inledningen ska vi se vad vi har Karlqvist. Där är han med. Stuart På Coy. 5:e plats. Karlqvist är 5:a i inledningen. Heinz Kinnegartner på en 6:e plats. Och Heinz Kinnegarde på 6:e plats, som är regerande världsmästare i 250-klassen, som i år har tagit steget upp i 500. Här har vi banans största, längsta hopp. Det kallas platåhoppet. Och ni ser att många av förarna här använder den tekniken att de försöker hoppa över hela hoppet samtidigt. Och det anses vara kraftbesparande. Här har vi täten igen. Kees van der Veen i ledningen. Före Leif Persson som hänger på. Och som alldeles tydligt demonstrerar att han är i mycket god form. Att han gärna vill visa hemmapubliken att han har tagit klivet upp i världseliten. Nummer 56. Nummer 9. Och nummer 1 som är världsmästaren Thorpe. Jag tror Thorpe försöker attackera Persson nu. Där har vi ledande Kees van der Veen och här har ni Thorpe och Persson. Där fick Thorpe ett litet kast så att Persson kunde hålla sitt försprång. André Malherbe i bild där. Han har från en dålig start återgått sig väldigt bra. Han ligger just nu runt en 8:e-9:e plats. Banan i Gnagardalen är inte speciellt lång. En VM-bana får vara som kortast 1750 meter. Och det klarar Gnagargaden med ganska liten marginal. Den är 1822 meter lång. Men den är väldigt konditionskrävande att köra för att den är så snabb. Den är extremt snabb. Och
jobbig just på grund av det. Den är inte tekniskt så väldigt svår egentligen. Håller du med om den beskrivningen, Torleif? Ja, det stämmer. Det är ett fruktansvärt tempo runt den här banan. Det är få banor i Sverige som håller just den här sträckningen. Och den ser kanske inte i bild ut så väldigt gropig, men den är väldigt gropig. Tro mig på mitt ord. Den har såna här vassa, hårda kanter som gör att man måste få upp ett sånt tempo så att cykeln liksom flyter över underlaget. För om man åker ner i alla gropar, då bara studsar och far. Vi har kört i 12 minuter nu och det verkar som om Leif Persson är intresserad av att åka upp och slåss med Kees van der Ven om ledningen. Han inser att han är förbi där. Japp. Det är svensk i täten. Leif Persson före Kees van der Ven och så är det Dave Thorpe på andra plats nu också. Han går också förbi Kees van der Ven. Persson i ledningen före Thorpe. Jag undrar om Kees van der Ven fick punktering på bakhjulet. Ja, inte omöjligt. Men ja, han har svårt att hålla tempo. Det såg så ut. Det gick väldigt lätt när både Persson och Thorpe rann förbi honom. Persson alltså före Thorpe och så är det Kees van der Ven och fortfarande är Håkan Karlqvist på 4:e plats. Han är fortfarande med och åker. Och då ska vi se, då kommer det här att bli kanske en fight hela hitet ut mellan Leif Persson och Dave Thorpe. Och här får vi ju en bra värdemätare i så fall på Perssons kapacitet idag. Ja, definitivt. Nu är han kraftigt jagad skulle jag vilja påstå. Och rider han ut den här stormen, då är han fullt kapabel att ta över Karlans roll. Har Leif, tror du, en chans i man mot man duell så här med världsmästaren? Ja, det tror jag definitivt. Det här är Leffes underlag. Han gillar det här. Och det är bara att han, om han kan behålla sitt lugn nu och inte stressa omkull sig själv. För jag såg tidigare vid tillfällen Thorpe försökte vara uppe och attackera, men Leffe svarade direkt. Så det är bara att Thorpe ska åka förbi han så här bara för att han åker fortare. Det tror jag är osannolikt just nu. Det ska vara om Leffe faller på eget grepp, om han känner sig stressad. Två var kvar och det är lika bra att vi följer de två i täten fram till målflagg. Nu är det 2 varv som skiljer Leif Persson från hans livs första Grand Prix-seger. Ska 22-åringen från Limhamn utanför Malmö här inför hemmapubliken i Vimmerby kunna ta sin första seger? Det vore ju väldigt roligt. Bakom de två i täten ligger alltså 3:an Kees van der Ven och där finns Håkan Karlqvist på en 4:e plats också. Och under det här varvet så ser det ut som om Leif har väldigt bra kontroll på Thorpe, tycker jag. Nästan gjort ett litet tryck, va? Och fått ett par meters extra lucka där borta. Ja, Thorpe missade lite här bakom i en sväng, men det är fortfarande väldigt tajt. Det där är ingen ledning som Persson har som han kan vila tryck på, utan han är hårt ansatt av Thorpe. Och Leffe åker så stabilt. Han verkar inte bry sig om att Thorpe finns där. Jag har inte sett han titta bakåt en enda gång. Nej. Och det gör ju att han åker med självförtroende. Och det är ju just det handlar om nu. Han har ett väldigt fint flyt, Leffe. Så får han det påskylt av sin mekaniker där nere. Ja, ett varv, och det gör ju att Ett varv, ja. det går ju lättare. Då rinner krafterna och Ja. lilla linet kvar naturligtvis till extra mycket. Precis. Oj, där fick han ett litet kast på framhjulen, men det gick bra. Jag ska resa och se om vi har Karlqvist med också, ja, på 4:e plats. Det har vi. Han passerar oss här där vi sitter nu och är fortfarande med på en 4:e plats. Det är också roligt att kunna konstatera att hans fot håller. Men nu är det Persson vi koncentrerar oss på. Ett varv kvar. Kommer ut på start och målrakan.
Där, partiets snabbaste bana, eller det snabbaste parti av banan här, och där har vi Thorpe. Persson och Thorpe, och inga orostecken än, ingen attack från Thorpe än. Nu är det viktigt i varje sväng, nu får inte Leif få något kast på cykeln, ingen stoppsladd nu, tack. Och som ni ser, ni känner igen banan och ni känner igen åkarnas linjer nu. Persson har åkt det här spåret varv efter varv och vinklat cykeln över hoppen exakt likadant hela tiden. Har kört ett, kan man väl säga, nästan perfekt lopp hela tiden. Ja, det tycker jag. Sen han gick upp i ledningen har han disponerat det helt efter sin egen takt och tempo. Vi trodde ett tag att Thorpe skulle kunna komma i fatt och ta han, men Leffe har varje gång Thorpe har varit riktigt nära kunnat svara för att sen gå in i sin egen rytm och tempo. Och det är just det här partiet som vi ser nu som Thorpe har varit lite snabbare på än Leffe, men nu är avståndet så pass stort så att det inte är någon direkt fara för en Precis, omkörning. under det här varvet nu är det något större försprång för Persson än vad det har varit under de tidigare varven. Han ser ut att ganska lätt just nu försvara sin ledning, och nu har han bara 300 meter kvar till målgång. Han ska klara av svängen genom skogspartiet här och han ska klara av platåhoppet en sista gång. Måtte han nu inte gå omkull där, det är den sista svårigheten, och sen är det målgång och Thorpe attackerar väl nu den sista gången. några varvade där, framför sig här. Ja, och nu ska vi bara göra en högersväng och så ska han där förbi de varvande och så ska han upp mot målgång, och Leif Persson gör det, han klarar det, han vinner! Leif Persson tar sitt livs första Grand Prix-seger före Thorpe, regerande världsmästaren. Vilken överraskning och vilken... I thought he was too odd. Ed Grimley is not an impersonation. No, that's... Hålla ordning på resten av fältet också. Går i mål där. Där har vi 56an, Van de Ven på tredje plats. Ja, jag ser honom över platåhoppet och han går i mål nu. Håkan Karlqvist in på fjärde plats. Här kommer Håkan. Grattis till honom också då för en fjärde plats som är en prestation med en bruten tå. Och vi har Gebors i mål och vi har Malherbe i mål. Och här har vi Leif Persson, överlycklig segrare i det första heatet. Ja. Och gratulera till den första VM-segern någonsin för din del. Tack så mycket. Tack. Du är trött nu misstänker jag. Nej, jag är trött, men... Jag är trött, men det ska ni kunna gå ändå. David Thorpe har legat och nosat dig i bakhjulet nästan hela heatet. Ja, det stämmer. Han låg väl bak efter mig till stort sett hela heatet. Sen efter 30 minuter så anade jag att han skulle försöka kanske lägga på ett kol och försöka ta mig. Men jag var före den gången. Jag ökade. Vad tänkte du då? Kanske går det hem, kanske inte. Kanske han har mer ork. Och nu känner sig Leif Persson nöjd? Inte riktigt. Det är rätt tid kvar. Ja, så sa en lycklig Leif Persson till Arthur Ringart. Och egentligen är ju frågan den, vem som gjorde den största prestationen. Persson som vann sin första Grand Prix-seger eller Håkan Karlqvist som körde i mål på en fjärde plats med sin trasiga fot, sin brutna tå. I VM-sammandraget som vi kan nämna som hastigast, då betyder det att Persson tog ett stort steg upp mot täten. Malherbe leder nu på 75 poäng före Thorpe som har 74 och Leif Persson har 68. Han är alltså bara 7 poäng efter ledande Malherbe. Nu är frågan den om det här gjorde, tror Leif, att Leif tappade all respekt för världseliten och har lättare att vinna tid i fortsättningen. Vad tror du? Ja, det är inte säkert, men vi får hoppas det. Det får vi verkligen göra. Han åkte fantastiskt bra. Inga grejer alls överhuvudtaget. Han missade inte någon gång och han hade ju Thorpe som en ryggsäck i princip hela heatet och gjorde inte en enda tavla. Det är ganska fantastiskt. Jag tycker att han har verkligen blommat ut nu alltså. Och det ska inte förvåna om han vinner nästa heat också. Det tror du. Men då ska han alltså ha också
kunnat ladda om efter att ha gjort sitt livs prestation på banan. Klarar han det, tror du? Ja, det tror jag. För det, han är ju så pass fysiskt stark. Va? Det är ju mentalt det handlar om. Och jag menar, nu fick ju Torp sig en knäck. För nu spöade han ju Torp i en ren fight från början till slut. Och Gebors och Malherbe, de fick jaga från kön. Så de hade ju ingen lätt resa jämfört med då kanske Persson och Torp som låg först. Va? Så nästa hit kommer att bli ändå mer spännande. Mycket hänger ju på starten. Det är nästan där tävlingen avgörs. Va? Men om vi säger att Persson Karlqvist är med igen. Va? Okej, det börjar att mullra borta vid depåinfarten. Jag ser att cyklarna rör ut. Det är dags för andra hitet och vi går över till kommentatorshytten för att fortsätta och prata. Så rullar de då fram en efter en, förarna, och fram har kommit trean, Geburs kom, där kommer nummer 2 Malherbe. De kommer in nu i ordning från första hitet. Förlåt, de kommer in efter träningstiderna, ja, och här kom från i morse, och här kommer Thorpe. Hit 2an. Och här har vi en svensk, Leif Persson. Och nu ska han in och visa att han har laddat batterierna ännu en gång. Och vi har fått en publiksiffra som säger att det är runt 8500 åskådare här idag. Kanske att vädret är till och med lite för vackert för att det skulle bli den där riktiga toppnoteringen när det gäller publik. Det var väl några tusen kanske som valde att stanna hemma i trädgården idag. Där har vi Håkan Karlqvist, nummer 11. Han kör på sprutor. Han har tagit smärtstillande sprutor före det första hitet och vi var och pratade med honom i pausen nu. Han har fruktansvärt ont i foten. Han har försökt att kyla ner den i pausen nu för att foten sväller ju i stöveln och den får inte plats till slut och det gör väldigt ont. Och det är vänsterfoten och det är med den foten som man växlar också, så att han inte kunnat växla så mycket som han måste göra, och det innebär att han åker på fel växel, kommer in i groparna fel och han har ont i ryggen och det är bara ett elände egentligen. Jag frågade honom om han tänkte åka det här andra hitet. Jag måste ju, sa han bara. Det var den enda kommentaren. Men det är klart, Thorleif, att åka omkring och inte kunna växla där man måste, det måste vara väldigt svårt. Ja, det blir ju vansinnigt chansartat. Jag är förvånad att han gör det, men det är klart han kanske känner trycket, och om nu säsongen seglar upp så här likadant som förra året, då har han ju en sån enorm press på sig, så det är bara att hoppas att det inte är något som går galet, att han åker omkull och gör sig ändå mera illa. Men jag tyckte från första heatet den åkningen han presterade var väldigt övertygande. Visserligen hade han ett ganska lugnt race på sin fjärde plats där med i stort sett van der Ven en bit framför och Gebors och de långt bakom, så han kunde i princip själv bestämma sitt tempo och körning. Då har förarna kickat igång sina maskiner. 30 sekundsskylten är uppe. Och vi börjar nedräkningen för det andra hitet. Vi ska starta våra klockor, för som ni vet så är det alltså 40 minuter. Nu sänder vi direkt 40 minuter plus 2 varv. Det andra hitet i Sveriges Grand Prix. 5 sekunder. Där går starten.
startrakan och in i första sväng. Det är startnummer 56, Kees van der Ween igen, som är snabbast. Precis som han var i det första hitet. Och Heinz Kinnegarder är tvåa. I den här mängden av förare kunna gallra ut så småningom var vi har Leif Persson och Håkan Karlqvist. Ska vi se så att de är med båda två. Kinnegarder där på andra plats. 3.59, 2. Där har vi Håkan Karlqvist i alla fall och Leif Persson också. Kring 9:e-10:e plats, men med båda två i alla fall. Ingenting har inträffat i den första svängen som kan störa de svenska ritningarna än så länge. .56 van der Ween. Gebors är 3. Gebors, ja. Där är Karlqvist och där är Persson. Persson ligger jämsides med Thorpe in i svängen där. Karlqvist 7:a och Persson 10:a. Där de passerar förbi kommentatorshytten här. En, skulle jag vilja säga, lugn och sansad öppning av Persson på 10:e plats. Ja, det är det. Vi får hoppas att det inte blir några hopkrokningar här. Men det har dragit isär sig ganska bra. Så det var första varvet är ju alltid det kritiska. På vilket sätt då? Ja, det är så tätt. Alla vill skaffa sig en position och då är det lätt att man krokar ihop, kör på etc. En som har ryckt otroligt här på första varvet, det är Malherbe. Från en ganska dålig start har han tagit upp sig nu. Malherbe är 3:a, ja. Malherbe är 4. Det är Egeborg som ligger på 3:e plats. I ledningen alltså Kees van der Ween före Heinz Kinnegarder, Gebors, Malherbe, startnummer 59, Johnny Congé från Holland. Honom har vi inte sett någonting av tidigare idag, men han har åkt bra på träning och på kval igår. Det är väl ingen överraskning. Får vi se hur länge han håller i den här konkurrensen. Malherbe gått förbi Gebors uppe på en 3:e plats. Han attackerar enormt nu, Malherbe. Ska vi gissa att det är en revanschsugen Malherbe? Ja, definitivt. Vi har ju fått veta nu i efterhand att han åkte omkull i första startsvängen i det förra hitet och åkte sen upp sig, och han är nu naturligtvis sugen på att vara med i täten. Kees van der Ween, Kinnegarder, Malherbe, Gebors. Och efter Gebors ligger startnummer 59 som jag nämnde, Congé. Sen är det Dave Thorpe och sen är det Leif Persson och sen är det Håkan Karlqvist. Jag tycker att vi ser väldigt positivt ut. Svenskarna har skaffat sig ett bra läge för de drygt 40 minuter som vi har att köra nu. Vad man ser här nu, det är att Malherbe, han sätter allt på ett kort och försöker komma upp till täten innan Thorpe får häng på honom, så att han själv kan försöka disponera sitt lag. Men Kees van der Ween kör väldigt övertygande, och just att ta 2 starter så absolut klockrent som han gjorde, det tycker jag är suverän. Bör väl kanske tillägga att första hitet åkte Kees van der Ween väldigt bra. Han fick ett tekniskt fel på sin maskin, förlorade bakbromsen, men lyckades justera sin åkning så pass att han kom 3. Det är en prestation fullt i klass med Persson. Det måste betyda att den killen har kapacitet att vinna ett hit då, om maskinen alltså funkar hela tiden. Ja, absolut. Van der Ween alltså i ledningen som ni ser, och vi ska
Kolla hur det ser ut lite längre ner i täten. Där har vi Persson och där har vi också Karlqvist är med. När de passerar oss nästa gång här ska vi räkna in placeringarna lite mer exakt. Här kommer van der Ven, här kommer Kinny Gardner, här kommer Malherbe på tredje plats. Här kommer Geburs på fjärde. Och så har vi Thorpe och Persson och Karlqvist. Malherbe, Geburs, Thorpe, Persson och Karlqvist. Där ligger de snyggt och prydligt samlade, hela världseliten. Det ser ut att kunna bli ett väldigt jämnt och bra hit här. De finns med allihopa. Ja, det som förvånar mig det är att Kinnegartner hänger med så pass bra som han gör. Det här är egentligen inte hans underlag, men som sagt var, man måste kunna behärska alla underlag om man ska vara med i världstoppen och slåss. Men vi ser att Malherbe, han ligger på något fruktansvärt just nu. Och Persson har hängt tag på Thorpe också. Och verkar som att nu ska Thorpe få göra jobbet åt mig det här hitet. För jag gjorde det förra hitet. Thorpe, Persson. Som du säger, Persson har tagit så att säga sikte på Thorpe där borta ser man. Och förmodligen har han väl tänkt att få draghjälp nu. Och då gäller det att inte tappa Thorpe ur sikte för mycket. Och i sin tur så har Karlqvist tagit sikte på Persson som ligger en 10 meter framför honom. Och jag vill gärna upprepa det. Tar Karlqvist VM-poäng i båda hiten idag med de förutsättningar han har, då tycker jag att han har gjort någonting som är i närheten av någon sorts bragdmedalj. Det är helt otroligt vad denna viljemänniska kan åstadkomma. Kees van der Ven, Heinz Kinny Gardner, André Malherbe. Och du ser nu att Malherbe börjar värma sig. Oj, vad han ligger på med det här. Geburs kommer där. Thorpe kommer där. Där har ni Leif Persson i rygg på honom. Och där är Håkan Karlqvist. Håll med om att det är ett intressant startfält som ni har framför er här. Samtliga i årets VM-tabell, toppen av den, finns med där framme. Utom Georges Robé, om någon har saknat honom, belgaren. Så beror det på att han föll på träning igår och bröt armen. Han är den enda i den absoluta toppen som inte startar idag. Kinnegartner hoppar vackert där. Malherbe. Här är det så kallade platåhoppet. Geburs, Thorpe, Persson hoppar långt där, och där Karlqvist som hoppar kortare än de andra. Ja. Är det för att spara foten naturligtvis? Ja, jag tror det. Eller om han på något sätt håller igen. För just innan det här momentet, när de går upp på platåhoppet, så är det väldigt gropigt och spårigt. Och han tar nog kanske det säkra för osäkra och försöker komma in rätt istället. Jag pratade med Leif igår om platåhoppet, och då menade han att för att spara sina krafter där så ska man försöka hoppa över hela hoppet och inte mellanlanda någonstans och ta hela svårigheten så att säga i ett hopp. Jo, men det förutsätter att du har en take-off som är helt klockren. Så jag tror nog att Håkan försöker att köra taktiskt där och inte... För har man en fot som är skadad och man inte har ett rätt grepp om fotpinnar och sånt där, då är det lätt att halka av. Redan nu här under öppningen av det andra hittills ser vi ju att banan har blivit spårigare. Ja, och gropigare definitivt. Nu är Malherbe i fatt Kinnegartner och nu kommer attacken snart här. Van der Ven där. Kinnegartner börjar dyka upp alldeles bakom honom. Här kommer de upp bakom oss där vi sitter, och då är Kinnegartner och Malherbe sida vid sida.
Och så är det Geburs och så är det Thorpe. Och Persson, Leif är 5 meter bakom Thorpe. Och Karlqvist 10 meter bakom Leif Persson. Ganska stabilt läge där i toppen nu. Med undantag för den lilla fighten mellan Kinney Gardner över hoppet där. Och då ska vi se, nu kommer, Ja, där kommer tar attacken. Malherbe. Malherbe går om Kinney Gardner. Det syndes på Malherbe, han hade bestämt sig. Där hade vi passering av Carl